Hej allihopa, idag tänkte jag göra en video där jag säger hej och välkomna till min kanal. Inte min, men min kompis och min. Jag heter Edvin Myrina och han heter Abdullah Fadil. Jag tänkte faktiskt göra en video till så här välkomstvideo till min kanal. Och han är inte faktiskt ny, han har en kanal och mina kompisar har också det. Om ni vill så kan jag länka dem i beskrivningen här ute. Eller så skriver jag dem här. Och jag kommer göra från allt vlogga till challenge, tag, mukbang. Vad ni vill alltså skriver ni här under. Vad ni vill alltså. Jag kommer göra en frågestund någon gång. Q&A här i YouTube. Så alltså ni får se vad ni vill skriva frågor. Så ses vi i nästa video. Jag ska bara redigera den här och släppa den igen. Jag vet inte, jag glömde en sak. Det kommer komma 3 videos i veckan. Om det inte kommer 3 videos i veckan, då betyder det att vi har fullt upp. Och vi är upptagna med arbetet, någon annan arbete. Så jag ber om ursäkt om det inte kommer på 3 dagar. I en vecka kommer det komma 3 dagar. Någon gång kanske kommer, vi kör lite olika, men det blir inte mer än 2 videos i veckan. Tack och hej.